AI Villas webbstudio har vi idag fått besök av supporterklubbens nya ordförande. Mattias, hur känns det att leda den här klubben? Det kommer bli en väldigt rolig uppgift. En utmaning så att säga. Men jag har ju varit med några år inom styrelsen, så jag kan en del arbetsuppgifter och sånt, men framförallt roligt. Vad ser du som supporterklubbens viktigaste uppgift? Ja, först och främst så vill jag värva mer medlemmar. Sen mycket inom ja, först och främst jobba mycket inom Villa också då, va. Vi har ett bra förhållande klubben och support, ja. Och föreningen. Jajamän, det har vi. Vad väntar du dig av den här kommande säsongen då? Jag tänker på för sportsligt först. Ja, jag hoppas det kommer gå jättebra. Det är ju sista matchen vi kommer vinna, så då är det Friends Arena som gäller. Och vilket framförallt kommer ni att hjälpa till att stötta de här killarna? Vi kommer försöka med mycket tifo, framförallt mycket folk. Vi kommer stötta dem oerhört mycket. Ni hade ett årsmöte nyligen och kunde se tillbaka på ett riktigt framgångsrikt år, inte minst ekonomiskt. Ja, det var ett bra år. Framförallt de här åren vi har varit inne i Sparbanken Lidköping Arena, så har själva försäljningen gått upp med 33% då. Och det är jätteroligt. Har ni några nya supporterartiklar på gång tillsammans med Katarina och kompani? Inte vad jag vet än i alla fall, men det får vi nog reda på snart i alla fall. För vi som håller på Villa, det ska synas när vi är ute på stan och sådär. Absolut. Ha nu en riktigt bra sommar och så ses vi när det drar ihop sig här igen, och lycka till med din nya roll. Tack så mycket.